I förra avsnittet av Mästerskytten. Nej, alltså jag har ju aldrig skjutit hagel förut. Så att jag får ner 4 duvor tycker jag är en bedrift. Ja, jag hade ju 7 i första rundan då, och sen blev det inte så många fler. Men jag får nog hem och öva om det ska bli någon nederuppgift för mig. Ja, jag kan inte påstå att jag är nöjd. Men de andra var riktigt bra, men jag var långt ifrån bra kan man säga. Ja, gick det ju bättre än vad förväntningarna var, så att det kan ju snabbt ändra sig. Men du vet, när jag var liten då var det mycket Duck Hunt på Nintendo, så att det är där det kommer ifrån. Ja, men 15 av 20 och jag är nöjd. Ja, än så länge håller min plan. I förra avsnittet avklarade skyttarna skitmomentet i lerduva. När lerduvetävlingen nu fortsätter här på Nässjö jaktskyttecenter ska deltagarna skjuta ytterligare 20 duvor. Men denna gång i disciplinen sporting. Sportingbanan består av 2 stationer med 5 duvor på varje platta. På platta 1 kommer första duvan från kastare L, följt av en dublé från kastarna H och D, och därefter en till dublé från F och E. Station 2 inleds med en enkelduva från kastare B. Sen kommer en dublé från H respektive E och avslutningsvis en dublé från K och F. Skyttarna genomför sportingbanan i 2 tiskottsserier. Skyttarna tar alltså med sina resultat från skiten in i sportingmomentet. Som vi ser är Rebecka i ledningen på 15 träffar. Den stora överraskningen är att både Rebecka och Nathalie har fått oväntat tufft motstånd från pistolskytten Morgan och viltmålsskytten Emil. Jag tror att det kommer bli svårare nu om man inte är van hagelskytt. Ja, det är bara att försöka träffa alla som går. Helt enkelt. Svårare än så är det inte. Poäng är svårt och antal duvor sådär, men man får hoppas att man får träffa någon till i alla fall. Ja, ja, det är bara att bita ihop och försöka ta igen lite av det man missade nu då. Jag kan bara göra mitt bästa och försöka få ner duvorna. Sen kan jag inte göra mer, så att det får bli min taktik. Jag måste lära mig hur sporting går till först. Jag har liksom ingen aning, så att jag får svara på det efteråt, tror jag. Ska jag vara helt ärlig så säger jag nog alla 20, men jag har inte sett duvorna än, så jag kan inte säga något, eller säga inte för mycket än. Men min förhoppning är att jag kommer skjuta på 20 duvor, jag hoppas jag träffar alla 20. Thank you.
Nej, men jag fick träffa den första och sen den andra dubblen. Så att det är jag jättenöjd över. Men det är lika svårt som skiten. De kommer ju från väldigt konstiga vinklar så det blir ju lite onaturligt för en som inte vet hur man ska stå. Så att det är helt klart supersvårt. Ja, vad är det jag inte haft problem med? Nej, men det har... Alltså det är ju utmanande. Framförallt är det ju anläggningarna tycker jag. Och sen att... Jag tror att man är ständigt bakom duvan egentligen. Jag är van att sikta på målet, inte framför. Väldigt kul tävlingsform, absolut. Men väldigt utmanande. Ja, värdelöst. Men ja, skam den som ger sig. Men alltså, det var mycket svårare än vad det såg ut vara. Man är inte riktigt van vid hagelskytte som sagt. Det avspeglar sig ännu mer här vid när det blir olika hastighet på duvorna och lite olika vinklar och så. Så att... Ja, jag fick 4 träff den här gången. Det här momentet var svårare, tycker jag. Man blev liksom lite för noggrann och duvorna går ju långsammare så man hinner tänka mer. Och liksom siktar för mycket istället för att gå på känslan som man hade i skiten liksom. Ja, men det kändes bra. Jag tror jag träffade 8 av 10 och det är jag riktigt nöjd med. Den andra stationen var betydligt svårare än den första. Men det gick helt okej. Jag är nöjd. Ja. Ett skott tog vinden och det var precis liksom när jag hade bestämt mig för att trycka av. Men det är så, det är en del av sporten. Så som sportningsskytt så man klagar inte på vinden liksom. Och andra bommen var riktigt slarvigt jag sköt före. Några duvor är svåra och några duvor är väldigt bra för ovana skyttar. Så jag tycker att det är en helt okej mix på duvor utifrån vad det är vi ska göra. Tittar vi på poängställningen inför de sista 10 skotten noterar vi att Nathalie gör ett rejält språng upp på en andra plats. Fast Morgan är bara en träff bakom. Rebecca visar att det här är hennes rätta element och drygar ut sin ledning. Och Rebecca ska vi få lära känna lite närmare nu. Mitt namn är Rebecca Bergqvist. Jag är 29 år och jag tävlar för Falköpings sportskytteklubb. Jag började skjuta leduver 2005 i samband med att jag tog jägarexamen som 14-åring. Och anledningen var ju att skyttet är ju en stor del av jägarexamen och även av jakten. Sen har min pappa tävlat i skytte sedan jag var liten i leduver. Och det blev naturligt att hänga med honom på lite sportingtävlingar och så vidare. Sen fastnade jag. Och under min gymnasietid så var väl skyttet viktigare än jakten. Sen går det hand i hand idag. Mina VM-medaljer är självklart... fantastiska skytteminnen, men lika mycket min första 25a som jag sköt när jag var 17 kanske eller något sånt. Ja, men kommer på det här med hur funkar leduverskyttet, det är också såna här små, alltså fina händelser i skyttkarriären som ja, man värdesätter högt. Men det är klart, mina VM-medaljer, framförallt mina silver konstigt nog, de är speciella. Innan mitt guld så hade jag ingen internationell medalj.
Och de två åren som jag tog silver efter mitt VM-guld kändes ändå som ett bevis mot alla som kanske tvivlade på att hon hade lite tur när hon vann. Det tog ju typ ett år, alltså mellan VM-guldet till att jag skulle skjuta nästa VM innan jag fattade att just det, jag är världsmästare i det här. Jag jobbar ju heltid och har gjort sen jag började eller slutade skolan. Jag har pluggat under några år i och för sig. Då var det ännu enklare att känna att man orkade med och satsa. Det är nog det jag tycker är tuffast, att få ihop livet rent ekonomiskt och tidsmässigt. Jag började att skjuta luftgevär när jag var liten, så det har jag ju skjutit. Men det var kul när jag var ett barn. I den klubben jag började skjuta lerduvor, de har alltid skjutit väldigt mycket skit. Så jag började liksom skjuta lite skit, men insåg att det var lite för monotont för mig. Jag gillar den här utmaningen att fatta beslut och läsa duvor och hela den biten. Sen har jag väl skjutit en kula också i och med att jag är jägare. Någon gång om året skjuter man lite älgbana med blandade resultat, ska vi säga. Förväntningarna framförallt var väldigt höga på att få träffa de andra skyttarna. Som jag inte, jag känner Nathalie sen tidigare, gör jag. Men de andra skyttarna har jag liksom bara läst om på i skyttesporttidningen och på nätet och så vidare. Så det är roligt att få en personlig kontakt till dem. Så det var väl främsta, just den sociala biten. Sen kom ju tävlingsdjävulen in, den finns ju där. Så klart att man inte vill lämna något åt slumpen när man ska tävla. I det jag kan så ska jag fokusera på det jag brukar göra, och i det jag inte kan så ska jag försöka att lyssna in vad de andra skyttarna kan ge för små tips och tricks och så, om man fokuserar på utförandet. Min koncentrationsförmåga tror jag, och förmågan att liksom i skyttet gå in i mig själv och verkligen bara, nu gör jag det här. Det är nog min främsta styrka. Skulle ju ljuga om man säger att man inte vill vinna, men det kan man inte räkna med. Thank you.
Vi har en överlägsen vinnare här idag. Hon heter Rebecca Bergqvist. Grattis. Tack. Vad var det som avgjorde, känner du? Men att jag kunde vara fokuserad på skiten. Det var nog det. Det var mitt måste idag. Det var liksom bara, det var måste träffarna. Ja, de måste sitta. Du fick ju mer än 15 träffar här, så det var ju en bra grund att stå på inför din paradgren, så att säga. Som kanske inte gick exakt som jag ville, alltså sportingen, men det var roligt i alla fall. 17 och 20 ändå, det var ingen som riktigt kunde hota dig där. Nej, men det var jättekul att skjuta och roligt att se alla andra skyttar som verkligen har skjutit bra. Mm. Och Nathalie, du lyckas knipa andra platsen efter en ganska trög start i skiten. Nej, men det är bara att bita ihop och försöka göra så gott det går resten som är kvar. Man kan aldrig gräma sig över en bommad duva. Man måste hela tiden titta framåt, så att det är bara att kämpa. Mm. Du lyckades skjuta bättre i sporting än skit. Kommentar kring det? Ja, men det var väl kul. Man får vara glad för det lilla liksom. Elin, du gjorde det här för första gången. Ja, jag har alldeles hållit i en hagelbössa förut, så att det var väldigt spännande och jätteroligt var det, men supersvårt. Morgan, du lyckades knipa en tredje plats. Ja. Hur kändes det? Ja, men det är jättekul ju, verkligen. Det trodde man kanske inte innan, så jag är nöjd. Tycker du att du har överträffat dina förväntningar? Jo, men det måste jag nog säga. Ja. Faktiskt. Så har vi Emil här som parkerar på fjärdeplatsen. Är du nöjd med dagens insats? Nej, inte riktigt. Men man kommer väl igen förhoppningsvis. Så att, Men jag tänkte, du sa nu att du inte är riktigt helt nöjd med en fjärde plats. Vad hade du aspirerat på då? Ja, men en tredje plats. Då är första grenen avgjord och deltagarna tilldelas poäng efter placering. Segraren Rebecca tar hem 12 poängaren, tvåan Nathalie får 10 poäng, Morgan 8, Emil 6, Carl 4 och Elin 3 poäng. Vi lämnar nu Nässjö jaktskyttecenter och ska förflytta oss in i Jaktia Jönköpings nybyggda anläggning, Hulukvarn Arena, där resterande tävlingsgrenar i mästerskytten ska avgöras. Jakt är en franchisekedja. Det är nog den största franchisekedja, eller troligtvis Europas också. En stor kedja i Sverige, Norge och Danmark. Så vi ingår som franchisetagare i den här kedjan och bedriver vår drift här i Jönköpingsregionen. Vi fick möjligheten att bygga en anläggning här uppe på Hulukvarn. Och idén är ju från ut Europa, USA. Och tanken var väl att vi skulle ha inte bara en stor butik utan även man skulle kunna utnyttja lokaler till att ha skjutbana, exempelvis älgbana, ledöver och biografskytte som jag, även pistolskytte. Så man ska kunna utöva det året runt. Själva butiken är ju ett sortiment för i princip allt som har med outdoor att göra och det är ju självklart jakt, skytte, både sportskytte och jaktskytte. Friluftslivet, fisket och hund är en stor del också av vår butiksyta här. Så vi sträcker oss i ett brett sortiment. Tävlingsdags igen och nu väntar luftpistol som är Morgan Johansson Croppers paradgren. Och han är givetvis storfavorit, men kampen om de övriga placeringarna är helt vidöppen. Andningen har jag fått lite tips av Morgan, men sen avfyrningen är ju liksom hemligheten i det här, så fokusera på motsatt sak som jag gör i vanliga fall. Så gör som jag brukar fast tvärtom. Men vi har fått testa lite och det är svårt, men det ska bli kul. En rolig utmaning. Ja, men jag försökte få in några i svarta där, så att det känns som en bra måttstock att hålla sig i. Fokus på andningen, lugn andning och krama av skotten. Det får nog bli det jag håller mig till. Jag har lurat på dem massa grejer så att vi får se hur det går för dem. Emil har ju stått här och tjuvtränat och det ser väl ganska bra ut tycker jag. Så att, han kan nog bli farlig igen här. Ja, vi har ju tränat lite på förmiddagen här vid, så att nu är man väl på hugget. Man hoppas ju på en andra plats kanske. Mm.
mjuka fina avfyringar. Jag tror det är det som är viktigt. Morgan blir ju svår att ta idag tror jag, men annars så ska jag nog kunna ge de andra en match. Jag får nog hoppas bara på att försöka få poäng i alla skott och sen får vi se vad de andra knaprar ihop för poängskörd helt enkelt. Ja, men vi säger topp tre. Man måste vilja våga vinna för att lyckas. Jag kommer liksom att ta det ganska lugnt och safea kanske lite grann. Men håller jag svart så tror jag att jag kanske tar hem det. Inte helt oväntat är Morgan i ledning efter de första 10 skotten, men Emil hänger med förvånansvärt bra och även Carl ligger bra till. Och vi konstaterar att det är väldigt jämnt om de sista 3 placeringarna. Hur det går ser ni i nästa avsnitt. I nästa avsnitt av Mästerskytten kan Emil ge Morgan en match om segern i luftpistol. Vi startar även igång luftvärldstävlingen. Pistol kändes lite mer öppet på något vis, men gevär blir tufft tror jag. Tian är extremt liten, så att om jag får en enda 10 så är jag riktigt nöjd. Det är ju lite mer hemma eftersom det är ett gevär jag får hålla i och mina skjutställningar. Så att, jag hoppas på att knapra några mer placeringar kanske.
Jag behöver nog rycka upp mig lite grann här i de återstående grenarna. Morgan var ju farlig igår, så han kan ju vara farlig detta med. Ja, det gäller ju att hålla Emil bakom sig här. Har du skjutit något innan corona, Rebecka? Eller har det varit något tävlande under säsongen? Jag har nog haft lite tur ändå, haft min motivation uppe. För jag var uttagen för att skjuta EM i Fitas Sporting, som för övrigt går av stapeln just nu. Och det blev framflyttat från första veckan i maj. Så jag har liksom levt på att jag ska skjuta EM det här året. Tills typ i augusti. Och man inser att det kanske inte riktigt är värt det. Men jag har i alla fall tränat på som att jag ska göra det. Så jag tror att min motivation har varit jättebra hela året. För jag har liksom sagt, men jag ska till EM. Och för mig är en sån motivator jätteviktig. Sen är det klart att man har dippar, men det är ändå enkelt att åka och skjuta. Och sen så är det kul. Alltså sportingskyttet är ju väldigt kul och varierande. Så det blir lite vad man gör det till. Men tävlingsmässigt så har det ju varit lite tråkigt då kanske. Det har ju påverkat otroligt mycket med väldigt mycket inställda tävlingar, både världscuper och så vidare. Så att jag personligen har nog slitit lite med att hitta motivation, men ändå tränat på och försökt att lägga upp en säsong utefter liksom mindre tävlingar och försökt se dem som prioriterade istället då. Ja, det är ju inte enkelt under en lång period, men om man går in i sin egna lilla bubbla tillfälligt så går det ju liksom. Men ja, OS kan tänka mig vara proppen nu för många liksom, när det ställdes in, faktiskt. Det är bara att, nu släppte de ju programmet för nästa säsong och det är bara att liksom blicka framåt och hoppas att det kommer igång igen såklart, vilket men det måste ju göra. Så här kan vi inte ha det liksom.